2404 för vilken exponent x är. Där, 2. Den ser ledd, ut, de är samma. Samma bas, så vi kan addera den. Det är lika med 2 upphöjt till 9. Det vill säga, den här hela måste vara lika med 9. Så om ni kan sätta in den som en, en ekvation så det går bra också. Här har vi negativ 3, och negativ 12 Negativ 12, jag har räknat redan egentligen. Så x är lika med negativ 3. Så negativ 3 plus 12 är det 9. Så det går, kommer att gå bra. B Så har vi 3 upphöjt till 2x enligt lagen då. Sen 3 upphöjt till negativ 14 de har samma bas nu som ni kan använda som en ekvation, bara exponenterna. Negativ, förlåt. Dividerar vi med två, dividerar med två. Så x måste vara negativ 7. Sen tar vi c. C, har vi 4. Det är division, samma bas, så har vi x minus 6, är lika med 4 upphöjt till negativ Fem. Sätter vi in ekvationen, exponenterna x-6 är lika med negativ 5 positiv 6, positiv 6. Så har vi x är lika med 1. Ni kan testa. 5 e, upphöjt till 5 är 0 är lika med 5x är lika med 5... Oh, vad säger du? 5 upphöjt till 0 dividerat med 5 upphöjt till x är lika med 5 upphöjt till 7. Så det är division fortfarande 0 minus x är lika med 5 upphöjt till 7. Så har vi negativ x, alltså 0 lika med negativ, negativ x och 0 subtra... negativ oh, förlåt! Verkligen. De pratar för mycket där ute. 0 subtraerar med x är lika med 7. Jag får be om ursäkt för det. Så har vi negativ x är lika med 7. Eh, multiplicerar vi båda med negativ 1 så får vi x är lika med negativ 7. Eller ni kan dividera båda led med negativ 1. Funkar lika bra också. Eh, Yeah.